Tja, jag heter Olle och jag tänkte lägga ut ett klipp där jag börjar med Let's Play Epic Inventor. Och ni vet väl säkert vad det är om ni tittar på Stamsites. För er som inte vet så är det jag har ett 2D-spel som jag tror att det blev baserat på lite Minecraft och så 2D. Fast det är mycket bättre. Ska jag börja med två koppar silver. Ja, det första vi ska ha det är ett försvar. Vi ska se här, men vi kommer behöva massa sten för oss. Se. 8-2 one piece. Ah, då måste vi vara aggressiv. Ska se. Jag tror man får den där. Det är skitsamma, nu måste dö. Eller stenmonster. Ja, det kan väl ladda en batteri. Ja, det går ut på, sen går det ut på också att man ska be så stor stat som möjligt. Jo, vi fick det då, tror jag. Men, där var det då. Och jag valde dem. Där på min robot typ. Där. Så vi. Skit. Om man då dör så förlorar man inte sina saker utan man bara spånar vid sitt hus. Så, alltså. Man gud, ska jag dö då? Dö. Tror du här man får få en av? Så kolla. Får vi inte få en av? Eller, ja, det är de här. Behöver jag få en till? Kom igen nu då. Jag kommer att få försvar ganska snabbt. Sen kommer en massa monster, kommer zombies, troll, massa sådana porcupines och saker. Jag kan trabbla upp dem nu, men jag har inte spelat den så länge så vi får väl se vad som händer. Ja, oj. Vad har jag? Ja, jag har 2. Så varje gång man går upp i level får man mer liv och saker. Ja, det kan jag göra great att nu för fan. Det var 8 sådana. Da, kom nu. Ska vi på jakt efter fornen. En forn. Där är alltså. Några. Ta till. Kom igen. Sänker man väl inte ha musen här inför, ska jag säga. En till, kom igen då. Min XP är dog här. 4 XP, det är inte så mycket att ta med. Alla. Så mycket. Där är en zombie. Där, så. Spring och fixa vårt försvar. Stig vi upp. Warpen. Ja, vi kör där. Sticker vi ner och minar lite då. På svita. Ja. Vi ser ju. Tror jag plutonium och sen massa smaragder och guld och diamant. Det är lite likt Minecraft det här spelet. En. Döda dem. Oh crap. Alltså den där målsaken eller? Ja. Nu kan jag ta ut dig. Da. Kom i. Ta koppar. Koppar behöver man för att göra
Och jag vet, sån här batteri. Så vi är väldigt mycket koppar. Men han tar det och kommer igen. Bra. Kör vi. Kom igen. En. Ja, nu är min warpen klar. Ja, egentligen grått. Hoppas jag. En. Snabbare kan du där. Så det finns en massa saker man kan bygga till roboten, vad jag vet. Jag har inte kört så länge. Och kom igen här igen. Ni får kommentera om det är något ni tycker jag ska bygga eller så, men det är det första mot att bygga upp ett försvar som vi snart kan göra. Ja, vi kan jag göra, men se. Iron, ja, då är Iron är bra. Det kommer behöva senare. Jag ska göra lite crap. Skit. Kom igen, finns det ingen, absolut ingenting i det här? Den sämsta grottan jag har varit med om. Igen. En koppar, två iron. Ja, det är mycket. Ja, ibland får man ju två av sakerna. Åh, så kom jag rakt i smeten. Men stanna där då, eller hoppa, eller har du damp, eller? Så ner. Ah, han tar ur. Nej. Här har vi en sån här grön smaragd som jag pratade om. Eller av safir eller gem. Hur som man ska kalla det. Det är emerald. Nej, det ger mig ingenting ändå. Så. Det är bara onödigt. Sten behöver jag. Funderar på om jag ska göra en stone mine. Det kan vara väldigt bra att ha. Fast tror den ska generera väldigt långsamt. Jag har inte kört det här spelet så mycket så jag vet inte så mycket. Där var det. Och de här let's play epic inventor kommer bara bli 10 minuter långa för att jag kör med Bandicam Free och då kan man inte göra längre än 10 minuters videos. Crap, det försvann då. Jag tror att det är bra, men skulle jag nog vänta. Kan jag göra en boomerang? Här kan jag. Den är väldigt effektiv och bra. Ganska fegt sätt, men ändå bra och effektivt. Och den här delen, börjar komma mot sitt slut, så jag vet inte. Ja. Attack bonus och hitpoints ökar ju. Och hitpoints är mitt liv och attack bonus det. Då skadar jag mer. Så jag hoppas jag att jag hittar något bra här. Den här gottan. Och guld. Det är bra. Eller ja. Bra men det kan vara bra ibland. Och ska jag korta guldet. Som sagt, snart så. Snart så ska man bryta, men jag kommer väl. Ja. Jag får se om det är någonting speciellt ni tycker att jag ska göra. Eller något sånt. Men vad fan, sen var det bara så jätte. Han 3 guld då. Så.